jentene. Selv om det nærmer seg 1. mai, så har vi masse snø igjen. Det er vårlig vær og slush utover dagen. Og parkene er kjempefine. Vi stenger her 1. mai. Men før det så skal vi kjøre en winter final. Der vi skal ha konsert med Julie Bergan på fredag på Stakula Nightclub. Vi har Morten Abel på skistua på lørdag. Vi har også Bang Slalom i Råneheisen. Og helt nytt av sesongen er at vi har Pool Race hentet oss splash oppe ved fjellheisen. Det blir kjempegøy. Nå skal vi høre hva Åre har å tilby denne helgen. Välkomna till Åre. Om ni inte kan ta er till Hemsedal så ska ni absolut komma och besöka oss i Åre när vi arrangerar Åre Winter Finale. Och så här kan det se ut. Åre Winter Finale är en kombination av musik och skidåkning. Och här i arenan som vi har bakom oss har vi Åre Ski Finals. Där några av världens bästa skidåkare kommer att göra upp i diverse olika tävlingar. I parken, Skistar Snowpark i Åre, kommer Oskar Wester och Jesper Tjäder hänga och lära ut tricks på både fredag och lördag. Här på Timmerstugan så kommer det vara afterski och stora band som uppträder under både fredag och lördag. Om man är peppad på skidåkning så tycker jag absolut att man ska testa på någon av aktiviteterna under helgen. Morgonskidåkning som går på fredagen som är ett fantastiskt åk från kabinbanans topp ner till byn. Eller passar man på att hänga med våra guider och bokar in sig på baksidan. Eller varför inte ta möjligheten att åka med en av Sveriges bästa friåkare, Carl Regnér, när han visar sina smultronställen på Åreskut. För att få tillgång till hela den här festivalen så behöver man ett giltigt skipass. Och man behöver ha fyllt 18 år för att plocka ut sitt band till festivalen. Fullständigt program kan ni klicka på länken här. Och de två apparna som ni ska ha koll på under festivalen, det är Eurosessions egen app och Skistars app. Hey, this is Turbo Negro, and we're coming to the Åre Sessions to teach you Swedes about winter sports.